yrkesutbildningen innebär att inlärningen som sker på en arbetsplats utökas och blir mångsidigare. Serviceprocessen för utbildningar som ordnas på en arbetsplats förenhetligas och utgår från kundens behov. Utbildningen kan ordnas på en arbetsplats så att den anknyter till praktiska arbetsuppgifter. Den studerande kan förvärva yrkeskompetens helt och hållet eller delvis på ett läroavtal eller på ett utbildningsavtal eller en flexibel kombination av dessa. Ett villkor för att kunna ingå läroavtal eller utbildningsavtal är att det finns tillräckligt med produktions- och serviceverksamhet på utbildningsarbetsplatsen, nödvändiga arbetsredskap samt en personal med tillräcklig yrkesskicklighet, utbildning och arbetserfarenhet. Utbildningsanordnaren måste försäkra sig om att arbetsplatsen är lämplig och att personalen stöds i genomförande av utbildning och avläggande av yrkesprov. Personalen bör få introduktion i examensgrunderna och hur handleda för att studerande ska uppnå kunnande. Det bör ges behövlig information om studerandes utgångsläge. På arbetsplatsen planeras för att möjliggöra att studerande kan förvärva yrkesskickligheten enligt överenskommelse i BUK. På arbetsplatsen utses en ansvarig arbetsplatshandledare som ansvarar för den studerande på arbetsplatsen samt en bedömare. Arbetsplatsen ansvarar för att personalen är medvetna om planer och arbetsuppgifter för den studerande. Lärande på arbetsplatsen och den studerandes BUK ska ha en tydlig koppling. Deltar i utarbetandet av sin personliga utvecklingsplan för kunnande BUK. Utför arbetsuppgifterna enligt plan- och examensgrundernas krav på yrkesskicklighet. Följer arbetsplatsens bestämmelser om arbetsskydd, spelregler och överenskomna arbetstider. Iakttar tystnadsplikten på arbetsplatsen. Inom läroavtalsutbildningen förvärvar de studerande största delen av sitt kunnande genom praktiska uppgifter på arbetsplatsen. Vid behov kompletteras kunnandet i andra lärmiljöer. I läroavtalet mellan 15 år följda studerande och arbetsgivare ska framgå avtalets giltighetstid, arbetstid och prövotid. Arbetstiden ska i genomsnitt vara minst 25 timmar per vecka för läroavtalsutbildningen. Till läroavtalet bifogas behövliga delar av BUK. En studerande i läroavtalsutbildningen är heltidsanställd och får lön. Förutsättning för läroavtalsutbildning är ett avtal mellan arbetsgivaren och utbildningsanordnaren där parternas uppgifter, läroavtalsutbildningens start- och slutdatum, eventuell utbetalning av utbildningsersättning samt andra nödvändiga ärenden som knyter till anordnande av läroavtalsutbildning framgår. Man kan ingå läroavtal som omfattar hela examen, en eller flera examensdelar eller fördel av examensdel. Handledande utbildning, Valma och Telma samt arbetskraftsutbildning får inte ordnas som läroavtalsutbildning. Vid läroavtalsutbildning får arbetsgivaren utbildningsersättning om utbildaren och utbildningsanordnaren och arbetsgivaren kommer överens om betalning av en ersättning. Studerandeavgifter kan tas för yrkesexamen och specialyrkesexamen, för helexamen eller delar av examen, men högst 25% av kostnaderna. För utbildning som fördjupar eller kompletterar yrkeskompetensen och som inte syftar till avläggande av en examen eller examensdel kan studerandeavgiften vara högst 50% av kostnaderna. Inom läroavtalsutbildning kan utbildningsanordnaren efter ansökan betala studiesociala förmåner. Det är dagpenning eller familjebidrag samt ersättning för rese- och inkvarteringskostnader för den tid som den studerande deltar i teoriundervisning. Detta förutsätter att studerande inte får lön eller ersättning för inkomstbortfall eller med stöd av någon annan lag. I utbildning som grundar sig på utbildningsavtal förvärvar den studerande kunnande på en arbetsplats i samband med praktiska arbetsuppgifter. En studerande i utbildning som baserar sig på ett utbildningsavtal är inte i arbetsavtalsförhållande och det betalas ingen lön eller motsvarande ersättning. Utbildningsavtalet ingås skriftligen för varje studerande och separat för varje examensdel eller ännu mindre helhet per gång.
Utbildningsavtalet ingås mellan utbildningsanordnaren och en representant på arbetsplatsen och delges den studerande för kännedom. Utbildningsavtalet ingås för viss tid och i enlighet med vad som är överenskommet i PUC. PUC fogas till utbildningsavtalet till den delplanen gäller utbildning som grundar sig på utbildningsavtal och det ska framgå vilka arbetsuppgifter studerande ska utföra för att nå kunnandet som ställts som mål. Den som erbjuder en utbildningsavtalsarbetsplats är skyldig att följa med hur den studerandes kunnande utvecklas och att vidta åtgärder när den kompetens som den studerande planenligt borde få inte kan uppnås. Hen är också skyldig att rapportera till utbildningsanordnaren om hur den studerande framskrider i förvärvande av kunnande. Den studerande kan förvärva yrkeskompetens i arbetslivet på olika sätt, baserat på läroavtal, utbildningsavtal eller en flexibel kombination av dessa. Utbildningsanordnaren försäkrar sig om att arbetsplatsen lämpar sig för genomförandet av utbildningen och anläggande av yrkesprov samt ges behövlig information om studerandes utgångsläge. Arbetsplatsen möjliggör och planerar för utbildningsperioden med stöd och information av utbildningsanordnaren. Studerande utför arbetsuppgifterna enligt överenskommelser i PUC och examensgrundernas krav på yrkesskicklighet. Följer arbetsplatsen bestämmelser om arbetarskydd och spelregler och överenskomna arbetstider samt iakttar tystnadsplikten på arbetsplatserna.